till dagens avsnitt av Radioräven. Idag ska vi prata om DMR-kryptering. Låt oss först titta på ett exempel hur det ser ut när man ska övergå till krypterad DMR. Gustav Thore, kom. Roll, Gustav Martin. Övergå till krypterad DMR, kom. Han väljer att jag ska använda krypterad DMR, men det gör inte jag. Vill du med någonting på krypterad DMR så finns jag här i Kåtebol och använd 80 MHz Aurora. Slut. Klart slut. Oj då. Det gäller att ha koll på det här med kryptering och radiotrafik. Annars kan du sluta här på akuttaget. Lyckligtvis så är det inte så svårt. Jag ska visa dig hur. För det här exemplet så använder vi Itera standardmetod för kryptering. I ett DMR-nät kan det finnas andra krypteringsmetoder. Olyckligtvis är inte alla kompatibla med varandra. För att slå på kryptering på en Itera DMR-radio så trycker vi länge på den röda knappen. I displayen tänder sig då en liten symbol med en nyckel på som visar att radio kommer att sända krypterat. För att stänga av igen, tryck på den röda knappen och symbolen försvinner. En annan metod att slå på kryptering på en radio kan vara att gå in i menyerna. Välj en meny. Och inställningar. Under där så väljer vi enhet, kryptering, och vi får gå in och välja vilken kryptonyckel. Här har vi bara en, TIFO 001. Väljer vi den, bekräftar valet, väljer tillbaka. Går vi in i menyn, trycker välj och går ner till och markerar på. OK, säger radion. Vi har slått på kryptering. Går tillbaka till grundlägen och trycker på tillbaka-knappen länge. Nu kan vi se att krypteringssymbolen åter är tänd. Vill du byta kryptonyckel så går du in i meny. Går in i inställningar, enhet, kryptering, ny nyckel och fyller i alla värden efter vad du har fått ifrån din DMR-nätsadministratör. Det viktigaste här är att fylla i nyckellängd och vilken kryptonyckel den faktiskt ska innehålla. Jag kan nu prova att sända krypterat till mottagarstationen i bild som har fel kryptonyckel inläst. Därefter kommer vi att sända utan kryptering. Det finns alltid skumma personer som lyssnar på radiotrafik. Att använda kryptering gör arbetet svårare för dessa. Tack för att du tittade på Radioräven. Vill du lära dig mer om radio? Titta på FRO:s hemsida www.fro.se.